Fredriksson. Du växer ordar ut genom hjälmen, för nu jävlar ska vi ta igen förlorad mjölk, tänkte jag säga, spillmjölk. Men han kommer naturligtvis inte att kunna kompensera det misstag han gjorde där borta. Och tyvärr så brukar det följas av fler misstag när man blir så förbaskad på sig själv att man minns han ska köra i fattetiden. Då som trollen börjar på att göra sig påminna. Men vi hoppas att han klarar sig hela vägen in till målflaggan nu. Thank you.
Yeah.
Vi har fått ut nummer 17. Stefan med Malmér, Anders Lär, Robert Vansta för Fagersta,
Thank you.
Mm-hmm.
klass 2 medförare medan släpper iväg 48 Peter Hultberg i en Peugeot 205 GTI för björnjägarens RC. Sträcktiden för 54, Joel Bergqvist.
bekräftet 209,9 254. 209,9. Varför start för 59? Ja, då fick vi lite bättre tid på 55. Fredrik Eckart, han kör på 207,2. Nummer 55, 207,2. Varför start för nummer 60? Thomas Ekberg, Viktor Andersson. Andersén och Mikael Lindefors i en Renault Clio Sport för Haninge M8.
ska vi avsluta klassen med 69,70. Så ska vi ut i klass 3C-förare, grupp 1, 71. Christer Morén, Kristina Hidja i en Suzuki-bil. Start för oss.
72, Staffan Andersson, Andreas Bolin i en VW Golf för Sandvikens MK. Och efter dem, efter start nummer 82, så släpper vi in nummer 75, Josefin Helmo och Johan Malmberg. Motorsport.
för Strängnäs AMS. Tiden 2.12,8. 94, 2.12,8.
start för start för 99, Christian Granfors med sin sambo Karolina Spark i en Suzuki Swift. Tävlar för Kåsberg. Håkan Eriksson i en Mazda 323 för Örsundsbro MK.
Kristoffer Totti, en 56,1. En 56,1, och det är väl så att ja, det är den näst snabbaste tiden totalt idag. 105, Kim Montelius, en 59,7. 105, en 59,7. Thank you.
med stora problem uppe på höjden, det ryker. Fort han är nere på alternativspåret, går upp över hoppet och ner i kompressionen. Så han är i den här 90 graders kurva på asfalten och det är snorhårt där också, för det ligger grusna. Det ser ut att gå grymt fort och inget härligt uppställd. Jag tror att han trivs jättebra på den här banan, för det är så mycket harmoni just i den här banläggningen här idag. Extra fäste. Aj, så gör det.